sei una buona sorta. Mickey Spellman was there. Han hade sett en video kom bara för. Nej. Det är mystiskt. De är inte så up to date precis. Nej. Landsvulls. De är stora. De vuxna, hur stora de är? För är det blir stora där? Ja. Tuppen var nog i storlek som lite mindre än vad när vi har hämtat de andra loman där. Ja, okej. Okay. Mamma var ju jävla liten, de var ju som kaniner ungefär. Han trodde, men han var inte 100% säker på att alla är hönor här. Jaha. Då får vi